Hej, jag heter Fredrik. Jag heter Ola. Hej, jag heter Arbare. Jag heter Jesper. Jag heter Kid och det är vi som är 20. 20! Men välkomna hit. Tack. Aldrig haft så här många i studion. Ja. Det är sant. Ja. Kan inte ni berätta kort vilka tjuvjakt är, eller vad är tjuvjakt? Vi är ett par rappiga killar liksom från, från Lidingö som hållit på med det här i typ fem år nu. Jag skulle också vilja veta varför ni heter just tjuvjakt. Alltså, man tänker ju alltid att det är en så rolig story, men det är egentligen inte så speciellt. Nej. Det är rätt trist. Nej. Det var att vi hade en låt som hette Tjuvjakt. Ja. Som gick såhär, vi har dina gussar, hej! Som handlade om att vi var i en safaribil och åkte och spanade på brudar. Okay. Och så skulle vi spelas för första gången i radio. Ja. Och så behövde vi ett namn på låten hette Tjuvjakt. Mm. Och så behövde vi ett namn och presentera oss med också. Mm. Så tänkte att då kan vi väl lika gärna äta tjuvjakt också. För vi hade typ en timme på oss att komma på det här. Jag hatade det i början. Men ja. I början så släppte vi musik som Olle Grafström, Kommatecken, Arvid Lundqvist. Mm. Mm. Det var alltid liksom tanken från början. Att vi kallar oss tjuvjakt när vi gör hela grejen tillsammans. Mm. Men att alla vill alltid ha liksom utrymmet och kunna göra sin egen grej. Mm. Det är liksom, det är roligare att ha som ett så här kollektiv där man alla hjälps åt och har det fett kul tillsammans, så får man släppa det lite där man känner för att det är aktuellt liksom. Så då när det är just den här konstellationen 9-5, då är det tjuvjakt som är avsändaren typ. Mm. Men inte alltid, det känns så här, det beror på lite hur slutprodukten låter, tycker jag. Det är sant. Alltså det känns såhär, ibland så känns det tjuvjakt, ibland så bara vänta, det här är liksom inte riktigt tjuvjakt. Jag menar att alla kan vara involverade i någonting, sen får vi se om det blir tjuvjakt eller om det blir något annat sen. Men hur kvalar man in, eller hur kvalar den låten in som just tjuvjakt? Är det att alla gillar den. Mm. Men man själv vill inte släppa den under eget namn. Nej, man vill inte stå för det. Exakt. Så det ska vara såhär bra men inte för bra. Exakt. Nej, men jag vet inte. Vi behöver stötta varandra i det. Men det är väl om det är liksom, om alla är typ involverade. Om alla gillar den så, och det känns rätt. Men vad skulle hända om du skriver en låt typ och så vill du ha med de tre och inte dig, och då blir det inte tjuvjakt? Alltså, ja, det har inte hänt än. Eller, jo. Var det? Den låten vi gjorde med Albin Gromer är inte jag med på alls. Känner du dig utanför då? Jag tror att vi är ganska vana med att så här. Alltså det hjälper ju till fortfarande. Absolut, jag kan inte peka på någonting och säga jag har gjort det där. Hade jag känt mig tvingad att vara med på något sätt så kanske jag hade förstört låten bara för att jag vill ha in något ljud. Mm. Så man tänker ju alltid liksom det bästa för låten. Det är det som är så skönt också, att vi har lite den, en sån moget sätt att skapa saker på. Och kanske lärt oss det med tiden, att det liksom i slutändan så handlar det om att göra det så bra som möjligt. Ja, gud vad skönt. Det är så sjukt, jag tror fan vi bråkar ju typ aldrig, jag har inte tänkt på det. Nej. Det var ett tag när det var lite tjafsigt. Men det var ju i slutet av typ processen. Då blir man ju lite tajta längre. Men de var trötta på varandra också kanske. Exakt. Så vad är det de säger? Två stenar så gnuggar man. Ja, exakt. Just det. Ja, exakt. Stöter och blöter. Nu ska vi sätta era ordskills på prov. Och göra en liten challenge. Den heter Say Anything Challenge. Vi kommer dra ett ämne i taget. Vi låtsas att det är så här färger. Så bara bam, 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 bam. Den som tvekar eller säger fel eller säger något som någon annan har sagt eller bara helt enkelt fuckar upp får sätta en tejpbit i ansiktet. Mm. Så drar man ett nytt ämne. Och då är ju följdfrågan, vad händer när man har mest tejpbitar i ansiktet? Då får man skämmas. Och folk får skratta åt den och peka med pekfingret. I hur många dagar efter? Så länge den här videon ligger på YouTube. Oh. Så det är det som är så jobbigt. Wow. Hiphop-artister. Kendrick Lamar. Drake. J. Cole. Kanye West. Eminem. Travis Scott. Freaky. Petter. Gangstar. Young Thug. 50 Cent. Snoop. Oscar Lindros, när han rappar. Hovet. Hur flög den där? Hur flög den där? Tjuvjakt. Nolo KKV. Snoop Dogg. Jag älskar Oskar Lindros. Där han bara det är ju snabbt. Jag vet, jag borde fan tagit det. Maträtter. Lasagne. Pasta. Carbonara. Köttbullar och makaroner. Mjölk. Hamburgare. Grekisk sallad. Sushi. Falukorv. Caesar sallad. Korvstroganoff. Mat. Frukt. Ananas. Äpple. Banan.
Jag satt på och tänkte på att han skulle åka ut första, för han tvekade på första. Jag tyckte så synd om första. Jag vet, man vill alltså komma igång. Ja, exakt. Åh nej, det är jag som börjar. Jag är supernervös. Okay. Jag är mer nervös nu än inför en spel. Jag tror på den här, jag tror på den här. Namn? Olle. Arvid. Jesper. Kid. Sofia. Felix. Fredrik. Urban. Måns. Rakel. Mitt namn. Britt-Marie. Britt-Sofie. Ingrid. Per. Peter. Monica. Olle-Conny. Fritjof. Ulla-Karin. Anna-Ida. Josef. Robert. Zlatan. John. Lillemor. Sofia. Christian. Kristina. Ans, Britt-Maj. Nu sitter ju någon angst på Britt-Maj. Varför fortsätter de inte? Varför skrattar de mot mitt namn? Är du redo? Ja. Filmer. What's eating Gilbert Grape? Die Hard. Resident Evil. Aladdin. Scarface. Gudfadern. Sagan om ringen. Harry Potter. Lilla Nemo. Hercules. Lilla Nemo. Lilla Nemo. Hitta Nemo. Nej! Nej! Det är Lilla Nemo. Och Hitta Nemo. Åh fan. Svenska städer. Stockholm. Halmstad. Jönköping. Göteborg. Eskilstuna. Malmö. Kristianstad. Stockholm. Växjö. Har vi inte sett Stockholm? Nej. Och jag sa det först. Nej. Jönköping. Jag började med att säga Stockholm. Vänta. Jag började med att säga Stockholm. Gjorde du? Ja. Nej. Vad är det här sista? Sista. Fan, vad creepy. Skolämnen. Matematik. Idrott. Geografi. Fan, det är det jag tänkte säga. Religion. Naturvetenskap. Psykologi. SO. Svenska. Fysiologi. Fysiologi. Vad är det? Fysiologi. Är det fysik? Både jag och Fredrik kan ta en. Vänta. Betyder det att jag vann det här? Ja, jag tror det. Ja, grattis! Tack! Tack för att jag fick komma hit, tack för att jag fick vinna. Och jag vet att ni... Tack för att du fick vinna. Jag vet att ni inte lät mig vinna, för jag var ju väldigt bra på det här. Det var kul att vinna. Bra kämpat allihopa. Tack. Jag tycker att det var bra, det var kul. Vad händer nu i sommar? Vi ska spela massa på en massa festivaler. Jag ska på Storsjö Iron, det ska ni med va? Ja, just det. Skitkul att ni ville komma. Kör vi rematch nu eller? Då kör vi rematch på Storsjö Iron. Ni hörde det här, lätt. Rematch. På Snapchat, där vi heter Petri Star. Och det här var faktiskt sista avsnittet av Petri Star hänger. Innan sommaren, så att det var ju en stor ära för er. Ja, och vi skulle gärna vilja att ni kommenterar. Vad vill ni se i höst? Vilka gäster? Challenges? Ge oss bara förslag på hur vi ska ta oss an hösten i Peter Schöringer. Sean Banan. Behöver ni en sån här? Glöm inte att gilla och kommentera och subscribe. Här nere, ni ser den här skylten och nere. Tryck på den. Vilka YouTubers va? Ni får en asbra sommar. Vi syns och gör en rematch. Och vi syns här på YouTube efter sommaren. Hej då! Ha det så bra! Skulle vara så här. Just det, jazz hands. Jazz hands.